Vi ska nu åka med Birka Gotland från Stockholm till Höga Kusten och Härnösand. Vi börjar med att checka in. Då har vi checkat in och nu ska vi kliva ombord på fartyget. Du har stigit ombord och dags kolla in hytten som är på däck 8. Då kollar vi in hytten. Välkommen till en inside double hytt. I hytten finns en dubbelsäng. Det är alltid skönt med en dubbelsäng. Tyvärr finns inget fönster, men jag har en sjökarta över bland annat Stockholms skärgård. Och så en stor tv-apparat. I sängen så hittar jag handdukar, en liten filt och dubbla kuddar. I sängen finns också lite sänglampor så man kan ha lite mysigt innan man lägger sig. Här hittar jag lite galgar och krokar för mina kläder. En spegel med lite så här LED-belysning bakom. Det ser modernt ut. En hytttelefon, hårtork, ett litet skrivbord, en pall och en papperskorg. I hytten finns också en kapsylöppnare. Det är bra om jag vill dricka något. Och så en termometer. Om det är för varmt eller för kallt. Och så kollar vi in toaletten. Här finns allt som vi behöver. En spegel, handfat, toalett, tvål och pappersmuggar. Och här inne finns också en stol. Dusch. Då har vi kollat in hytten. Och nu åker vi till Härnösand. Och det är dags för buffé.
Då har vi ätit buffé och dags att besöka taxfree. Båten åker via Åland, så det är skattefritt. Då har jag varit på taxfree och idag blev det lite godis. Farsers remix med smak av mad fruit. Det är alltid gott med godis. Sen behöver jag inte dricka något. Och då blev det Coca-Cola med smak av lime. En liten annorlunda variant. Och då det är en långresa behöver jag underhållning. Birka Gotland-kortlek. Det är alltid roligt med kortspel. Men nu ska vi till backstage. Och idag ska vi dansa live. Känner du precis som jag? En känsla så stark, sann och så klar. Du ska veta du allt för mig. Jag tror på oss två. Lovar jag. Varje gång jag ser dig slår mitt hjärta dubbla slag. Jag vill aldrig hos mig natt och dag. Längs Höga Kusten-leden finns flera aktiviteter, avstickare och unika naturupplevelser att ta del av. Ja, det kommer bli en spännande dag imorgon.
i Härnösand på Höga Kusten. Men först måste jag lägga mig och vi ses igen till frukosten. Så, nu säger jag godnatt. Klockan är 7. Jag får gå upp då. Det är så att det är morgon och jag måste gå upp och äta frukost. Nu äter frukost och nu väntar vi in Härnösand. Och nu har ankommit till Härnösand och dags att kliva av på lastluckan. Men vi står nu redo att ta emot er på marken. Och jag har bokat idag en utflyktsbuss och vi ska till Skuleberget. Ska vi titta på utsikten. Sen så är det på vägen ner så kommer vi att ta bussen till Mjälloms tunnbröd. Och det är jättegott tunnbröd. De har hållit på i 101 år nu i år. Och har vi tid, om vi har tid, så blir det ett fotostopp på Höga Kusten hotellet så ni kan fota Höga Kustenbron. Okej? Och vår chaufför idag heter Stefan. Så, let's go! Det ser också ut som att vi ska klara oss från regn. Det är nästan lite bättre väder här än i Härnösand, eller hur?
Nu ska vi åka en linbana upp till toppen. Då ska vi kolla ut utsikten från Skuleberget. Och nu ska vi äta en smörgås. Så att man kunde inte få veta att växa. Och nu har man en industrirobot som hjälper till att lasta och paketerar. Det andra stoppet är Mjällums tunnbrödsfabrik. Den är 1,8 kilometer lång. Vägar och broar som kostar 2,1 miljarder. Och bara bron står för 1,1 miljarder av det. Och det var ju för att den var ju så speciell. Sen ska vi kolla in Höga Kustenbron. Vi har 3 gästhamnar här. Stambanan till Långsele och kunde frakta via järnvägen. Sen svänger vi in på vår Champs-Élysées. Och sista stoppet är Rådhuset i Härnösand. Det är nu Sveriges minsta. Den är också i ny klassicistisk stil. Den fick renoverat koppartak i fjol. En sak ska ni veta, att det fanns ett visst utbyte av kunder mellan de två. Och nu lämnar vi Härnösand och åker tillbaka till Stockholm via Mariehamn. Och det är dags för en norrländsk buffé.
Nu är till den norrländska buffén och nu ska vi bli guidade längs Höga Kusten. Vi kommer att uppmärksamma höjdpunkter längs vägen och innan vi startar kan det vara bra att känna till följande sjöregel. Ombord refererar vi till fartygets vänstra sida som bakbord och fartygets högra sida som styrbord. Vi har fått med oss vår lots som nu ska börja lotsa oss rätt på färden. Och vill ni hänga med och se på en karta ungefär var vi befinner oss så finns det kartor att hämta i receptionen på däck nummer 5. Det går också bra att använda till exempel Google Maps i era mobiltelefoner så länge mobiltäckningen tillåter. Alldeles strax startar vi guidningen. På bakbord sida har vi fastlandet Strinningen och på styrbord sida ser vi nu Sanna, Hemsön, som är kommunens största ö och Norrlands 4:e största. På öns utsida ligger Hemsö fästning. Fästningen, eller närmare bestämt fortet, är en tidigare topphemlig försvarsanläggning som stod klar lagom till andra världskriget och bestod av 2 bergsanläggningar, Havstoudd och Storåberget. 320 soldater fick plats och anläggningen skulle klara av en kärnvapenattack. Närmar oss nu så sakteliga den mäktiga Höga Kusten-bron. Bron är rakt framför oss och när vi väl kommer fram så kommer vi att vända runt den österut för att så småningom ta oss utomskärs. Hade vi nu haft ett mindre fartyg så hade vi kunnat ta oss in under bron och då kunnat röra oss upp efter Ångermanälven med de 2 ångermanländska kommunerna Kramfors och Sollefteå framför oss. Birka Gotland kommer dock inte under Höga Kustenbron då bron endast har 40 meter segelfri höjd och vi missar att ta oss under med några få meter. Birka är nämligen 177 meter lång, 28 meter bred och 42 meter ovanför vattenytan. Eftersom vi gärna vill att bron ska finnas kvar i många år framöver försöker vi alltså inte att åka under den. Höga Kustenbron med den välkända Golden Gate-bron som förebild byggdes mellan åren 1993 och 1997 och är en av 34 broar i området. Hängbron som förbinder Härnösands kommun och Kramfors kommun är 1867 meter lång och det är hela 1210 meter mellan brofästena, de 180 meter höga pylonerna. Bron är Europas 3:e längsta hängbro och är ett av Sveriges högsta byggnadsverk. Efter att vi har svängt bort från bron så kan de som känner sig manade nynna på den vackra låten Höga Kusten av Thomas Ledin. I Lövvikslandet som vi då får på babord sida hittar vi nämligen hans sommarstuga och här är både hans far och hans farföräldrar uppvuxna. Vi kommer strax på vår babordsida norr en hamn som är kallad Gävlebohamn. Fiskare från Gävle byggde under 1600-talet de första husen i Värmland. Ullångersfjärden som är över 2 mil lång kan sägas utgöra hjärtat i Höga Kusten. Med dagliga båtturer mellan bland annat Ullånger, Docksta och till Ulvön utgör fjärden inte bara en transportled utan fyller också funktionen som turistattraktion. Fjärden är en av de allra djupaste i Sverige med hela 104 meter på sin djupaste uppmätta plats. På Dockstavarvet byggs också militärens stridsbåt 90 som några av våra befälhavare låter hälsa att de minsann har provkört. Precis innan Ullångersfjärden börjar breda ut sig ligger ett smalt inlopp till Norrfällsviken och när vi passerar
här så kommer ni på babord sida uppmärksamma det fantastiska Klapperstensfältet. Vi befinner oss cirka 30 kilometer söder om Örnsköldsvik. Ulvöarna brukar kallas Bottenhavets pärla och är skärgårdens största besöksmål för turister. De är också kända som Surströmmingsöarna. Här förpackades nämligen Sveriges första surströmming år 1890. Surströmmingsakademin instiftades i augusti år 1999 och dess syfte är att bevara surströmmingens kultur och främja utvecklingen. Södra Ulvön är i stort sett obebyggd med undantag av fiskeläget Marviksgrunnan som man hittar vid sydvästra stranden. Fiskeläget användes under 1700-talet av Gävlefiskarna, en grupp fiskare från Gävletrakten som hade exklusiv fiskerätt ut med en stor del av Norrlandskusten. Därefter tog fiskare från närområdet, närmare bestämt från Vibbegeråsocken över, åtminstone fram till 1930-talet. Det är också i Marviksgrunnan som man hittar Marviksgrunnans kapell. Så om ni ser en kyrkobyggnad på södra Ulvön på vår styrbordssida så är det kapellet ni ser. Vid Marviksgrunnan hittar man också en stor gruva. Gruvbrytning har nämligen förekommit på ön sedan 1600-talet. Södra Ulvön kallas faktiskt även för Järnulfön eftersom berggrunden förutom att vara rik på titan och vanadin också är mycket rik på järn. Ulvön hamn var en gång i tiden Norrlands största fiskehamn och är belägen i Ulvösundet mellan de båda öarna. Här i hamnen finns Ulvö museums huvudanläggning som beskriver fiskarsamhället Ulvöhamns utveckling från 1500-talet fram till nutid. Strömmingsfisket, satterierna, samhällslivet, kyrkan, skolan och människorna, ja allt finns representerat här. Och det finns både kokhus, en benämning på fiskarfamiljens boningshus, en klassisk sjöbod och en gistmall med torkställningar för fisk och en brygstuga med bakugn och rum för sommarboende. Här vid Ulvöarna ska ni speciellt uppmärksamma de båthus som landhöjningen har flyttat helt upp på land från sin ursprungsplacering vid vattnet. Här uppe vid Älgön stoltserar Höga Kusten med fantastiska vandringsleder, bland annat Valesbunte, som är en del av vandringsleden som heter just Höga Kustenleden. Här härjade en stor skogsbrand för några år sedan och det är därför som udden är fri från skog idag. Här i Älgön finns också Skuleskogens nationalpark. Det som utmärker nationalparken är de rödaktiga klipporna av nordingeogranit. Landhöjningen längs kusten samt barrskogen i gränslandet mellan nord och syd. Det är också i Skuleskogens nationalpark som man hittar den mäktiga Slottdalsskrevan. Den är cirka 200 meter lång och mellan 30 och 40 meter djup. Det sägs ofta att Ronja Rövardotter-filmen spelades in i just Slottdalsskrevan. Huruvida detta är en myt eller sanning vet vi inte med säkerhet. Det ryktas också om att det finns en liknande skreva i Fjällbacka i Bohuslän vid namn Kullsklyftan. Innanför Älgön kommer vi till Skrubban, en ö med imponerande klippskrevor. Här finns en hög klippvägg som går rakt ner i havet. Cirka 60-70 meter djupt är det hela vägen in till land. Mitt i klippan finns en klyfta som kallas kyrkan. Hit kommer lokalbefolkningen med båt för att gifta sig ombord på båten inne i klyftan. Här är farleden väldigt djup, som mest 135 meter. Vid Skrubban eller strax efter kommer vår lots att lämna oss för den här gången och vi fortsätter på färd söderut.
Världsnaturarvet Höga Kusten sträcker sig fortsatt 15 kilometer norrut härifrån. Noterbart är också att världsnaturarvet år 2008 utökades med att även omfatta Kvarkens skärgård på den finska sidan. Den låggrunda och stenrika Kvarkens skärgård är faktiskt den totala motsatsen till Höga Kustens resliga strandlinje och böljande landskap. När vi lämnas av vår lots är vi ungefär i höjd med Vasa i Finland. Och Birka Gotland kommer att köra full fart mot Mariehamn och sedan vidare mot Stockholm. Om ni hör befälhavaren tuta så är det för att vi tackar av och säger hej då till lotsen. Så är ni utomhus, ser vi till att ge vår lots en riktigt stor applåd. Vi hoppas att ni har uppskattat vår guidade tur och önskar er en fortsatt fantastisk kväll här ombord. Tusen tack! Och nu lämnar vi Höga Kusten och åker till Mariehamn. Och är dags att besöka backstage. Idag med Birka Gotland Show. Och efter att ha kollat på Birka Gotland Show är det dags att lägga sig. Då vi ses igen, då är det morgon och vi kommer till Mariehamn. Så ni ser, godnatt. God morgon! Vi ankommer nu till Mariehamn. Vissa kliver på, vissa kliver av. Men jag stannar kvar och åker tillbaks till Stockholm. Nu lämnar vi Mariehamn och åker tillbaka till Stockholm. Och det är frukost. Nej, idag är det ju brunch. Då är det dags för brunch. Och du får en varmrätt och efterrätt till bordet.
Jag beställde en äggröra. Och till efterrätt blev det pannkaka. Nu är det brunch och nu ska vi se vad Mifs att göra på fartyget. Vill du fika så finns The Lobby. På sommaren, då är det sommarlovskul på konferensen. Ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommar och gör lite somrigt, för då kommer plågornas stad. Jag gör så att plågorna lovar, jag gör hela plågen där. Du så sommaren kom, för jag har skapat. Glöm inte besök seglarbaren. Smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile. Through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up a face with gladness, hide every trace of sadness, although a tear may be ever so near. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? When my rim starts to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, dance with me, sway with ease. When you dance you have the way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor. Vill du vinna pengar? Besök Skärgårdskasinot. Är det vackert väder? Njut av soldäck och terrassen.
jag ser spel där tårarna iskall finns det framför fulla scen ser i skuggan och i kväll alla aldrig kunde visa det står där och förstår och då det vill visa i de ständigt missförstånd. The other day he came to the room in the usual way, but there were plans to cash and bills to pay. He learned how to walk while I was away. He started talking for I knew, and as he grew he said, I'm gonna be like you, Dad. You know I'm gonna be like you. All the cats in the grill and the silver spoon, little boy in blue with the man in the moon. You're coming home, so I don't know when we'll get together then, son. You know I'll have a good time then. Well, the sun turned to just for the day. You said thanks for the ball that come on, let's make it to the throne. I said, not today, I got a lot to do. You said that's okay. Let me turn away and smile and said, you know, I'm gonna be like him. Yeah, you know I'm gonna be like him. All the cats in the cradle and the silver spoon, little boy blue with the man in the moon. When you're coming home, so I don't know when we'll get together then, son. You know I'll have a good time then. Sommarkrans och hänger den om ditt hår. Du skrattar åt månkubbens benvita glans som högt över tallen står. Innan ska du dansa vid Svartrömarkärn med Ulstina kullina blödande järn. Innan är du bjuden av din man till dans. Bästa passagerare, MS Birka Gotland anländer till Stockholm om cirka 15 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck 5 vid lobbyn på babord sida i förliga delen av fartyget. Vi hoppas att ni har haft en trevlig kryssning och hälsar er hjärtligt välkomna åter. Och nu ankommer vi till Stockholm och är dags att kliva av. Och jag hoppas att du gillade filmen. Ge tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen? Se också när jag åker till Härnösand med Silja Symfoni. Det här är Alexander Williamson på YouTube.